Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, jag hoppas att ni mår bra där ute helt enkelt och för det mår helt enkelt. Ja, i dagens video tänker jag testa något nyhet som kommit ut för ett tag sedan. Så här heter de. Det är Sprite Lemon Lime Flavored. Det är alltså Tic Tac, så det här. Det ska vara smak av Sprite. Så vi tar och luktar först. De luktar lite Sprite. Så det är såna här lite gula papiller så. Nämen gud. Det smakar Sprite. Det hade jag faktiskt inte förväntat mig. Men det var jättegod. Någon god tid att jag tar på någon till. Helt enkelt. Citronsmaken. Det är lite hetta i den, men skitgoda. Ni får skriva om ni smakar de här under Tic Tac med smak av Sprite. Skriv om kommentarsfältet, hur tyckte ni de smakar? Det här var faktiskt jättegoda. En 5 av 5 helt enkelt, tycker jag. Ja, det har varit bra. Ja, men jag hoppas att ni gillar min video där jag testade Tic Tac och smak av Sprite. Så hörs vi och syns vi i nästa video helt enkelt. Så ha en trevlig dag och en trevlig Lucia på er, så hörs vi. Hej då.